Ja, nu har jag förflyttat mig en 40-50 meter och står uppe på backrönen till järnvägen, järnvägsövergången. Så här ser det ut. Bortom där har vi Trek Min City i dalen, i ravinen mellan de här två kullarna. Längst bort den här vägen mot Petrinevtsa och mobilbasstationerna. Och motorljuden vi hör, det är den internationella motorvägen, tvåfilig mot Makedonien, Grekland, Turkiet och så vidare. Södra Europa. Vi befinner oss mitt i hjärtat av Serbien. Och jag är på väg till min mors födelseby Lipovica. Rastpromenad som våra morföräldrar gjorde titt som tätt för att komma och hälsa på oss när vi var som barn. 11 kilometer lär det vara. Jag har kommit halvvägs. Och den här vägen vi står på, det är en lokalväg som asfalterades kanske för 20 år sedan. Dessförinnan så var det bara en grusstig. Och på den här internationella motorvägen måste man åka för att komma till södra Europa överhuvudtaget. Eller om man ska åka till norra Europa för södra Europa. Nu kommer det en långtradare. Om jag minns rätt så var det så att min farbrors frus, någon av hennes bröder, satt här i en vaktkur vid järnvägsövergången för 40-50 år sedan. Det var hans jobb då att hålla koll på att fälla ner den här grinden när tågen kom så ingen skulle bli överkörd. Det var då det var helt automatiserat. Och det blåser ganska friskt, vilket är ganska härligt. Det var över 35-36 grader idag. Man kunde gå, skulle ha gjort den här färden under dagen så hade man väl svettat ihjäl eller fått solsting. Klart slut.